Örebro Hockey Play presenteras av O'Learys. Kenta, nu har det gått ett par dagar. Seger hemma med 6-4. Hur sammanfattar du matchen nu med lite distans? Ja, det är fortfarande en väldigt märklig match. Som jag sa, första perioden tycker jag ganska jämn. Andra är vi utspelade, vi är inte riktigt med. Såg inte påkopplade ut, utan vi försökte väcka dem med alla medel. Sen får vi ett mål i början på tredje, och då precis som att något händer i gruppen, som tur är. Men sen dröjer det lång tid innan avgörandet kommer. Och fantastiskt roligt för Alexander Anderberg att få göra det målet. Och sen kommer fyran, och sen resten är historia. Det här med, och Anders Erikssons mål, jag har aldrig sett tidigare i hela min karriär. Så det var kul att få vara med om. Du, när man hör snacket bland killarna och säger de att ja, vi hade ett bra snack inför tredje. Vad sa ni till varandra? Nej, men jag frågade vad är det som händer? Att vi inte är så påkopplade ut, och vi såg lite tagna, jag vet inte. Ja, jag har svårt att förklara, utan nu måste vi rycka, alla måste gå var en till sig och ta tag i det. Och hjälpa varandra också och försöka hitta, för annars kommer det rinna iväg ännu mer. Men jag tror att målet gjorde att det blev en kick för oss, att fan, nu är det bara ett mål efter. Så jag tror det var lite nyckeln att vi gjorde mål i början där. Killarna har haft ledigt, även du har haft ledigt en dag, och sen så nu är veckan igång igen, och så är det Linköping hemma på lördag. Hur ser veckan ut? Ja, då tränar vi idag och imorgon och försöker vara preparerade och vara fräscha inför matchen på lördag. Då. Linköping spelar ju kväll mot Färjestad, så försöka ta lite fördel i att vi är lite piggare kanske och alerta, så att vi kan prestera i 60 minuter. Då. Så det är det vi går in för. Hur kommer du lägga upp träningen? Det blir lite spelövningar, lite längre träning idag för att vi var lediga igår, och vi har ytterligare en träning imorgon. Då blir det lite mer powerplay och tempo imorgon, men lite tuffare idag med spelövningar, och så att vi filar på allt som vi kan göra bättre. Men framförallt så måste vi vara redo och vara bra i 60 minuter, annars så blir det tufft på lördag. Vad tror du om matchen då på lördag och Linköping? Men hemma har vi gjort bra matcher mot dem, så jag har förhoppningar på att vi just revansch, även fast vi vann nu mot Brynäs, men att vi vill prestera en längre tid, och det betyder 60 minuter som jag har varit inne på, så att vi kan göra bra ifrån oss både offensivt och defensivt, och så att helheten blir bra helt enkelt. Kenta, på lördag är det också Kids Day. Det kommer vara skridskodisco, det kommer vara maskerad med djungeltema. Och då tänker jag lite, om du hade fått klätt ut det då, vad hade du varit för djur? Ja, kanske Mowgli eller Björnen Baloo, någon av de två. Jag tycker det är fantastiskt. Jag har goda minnen från det. Från den filmen. Men det är något som sitter djupt i hjärtat.